Så, jag ska berätta Z plus W. Z plus W då. Det är lika med 2 minus I. Och så sen W är då A plus BI. A plus BI. Och så räknar jag det här som om det var en vanlig addition av komplexa tal. Och det jag ska tänka på det är att det står minus I här och det är detsamma som det står minus 1 gånger I. Så om vi tittar på realdelarna här, 2 och A. Så har jag 2 adderat med A här, 2 plus A som realdel. Och så sen i maskinärdel, det är då bi I minus I. Så det kan jag säga som plus och så skriver vi B Minus 1 i. För om jag tar och eh, multiplicerar in i ett här så får jag b gånger i. Det är bi. Och minus 1 gånger i det är det där minus 1. Så nu tittar vi på om nu det här ska stämma. Så måste imaginärdelen av z plus w. Jag vill att Z plus W ska vara ett reellt tal större än 0. Då måste imaginärdelen av det här vara lika med 0. Och det här då, imaginärdelen av Z plus W, det är ju då B minus 1 och det ska vara lika med 0. Alltså måste B vara lika med 1. Så. Så då vet jag halva lösningen. Sen vet jag att realdelen av det här Z plus W. Det ska vara större än 0. Så större 0 Alltså ska realdelen av Z plus W som är lika med 2 plus A vara större än 0 här då. Så jag har två Plus a är större än 0. Subtrahera 2 på de båda sidorna så får jag att a ska vara större än minus 2. Så svar här: a ska vara större än minus 2, och b ska vara lika med 1. Sådär.